Hej, Mattias Holgersson från Rapala ProGuy Sweden. Idag ska jag visa er en ny produkt för säsongen. Det är en RIP Rigger som är anpassad för att rigga våra Ripshad Curly, alla RIP-modeller från 6-8 tum. Väldigt lätt att applicera. Finns instruktioner här på baksidan. Man kapar vid det bakre järlocket. Och förberett här. På RIP-riggen så har en skruv. I centrum. Skruva på. RIP-riggen är unik på grund av att det har två infästningspunkter. Så kan få en att gå shallow eller mer djup och en mera stående gång och vibration. Alla kommer med VMC-krokar. Och är anpassade för våra 6 och 8 tummare. RIP-rigger. 119 kronor i butik.